Efter att flera hundra personer dött i Karibien rör sig nu orkanen Matthew sig in över Floridas östkust. Experter varnar för flodvågor på upp till 4 meter och att Matthew kan bli en av de kostsammaste stormarna i USAs historia. Obama har utlyst federalt undantagstillstånd i flera delstater och miljoner människor har evakuerats. Don't take a chance. A small movement could mean a lot, that's why we have to prepare for a direct hit. So again, if you need to evacuate and you haven't, evacuate. This storm will kill you. Time is running out. We don't have that much time left.